Men god morgon. Klockan är 07.51. Det är lördag. Ja. Jag vet, det är lördag. Man får sova. Och ändå är jag vaken nu. Ja, så det enda jag har gjort nu är att kliva upp. Bädda sängen. Och så har jag varit ut med hundarna. Så det är det jag har gjort. Men nu ska jag duscha. Så att man är fresh. Sen ska föräldrarna bort idag. Bo på hotell. Min mamma fyller upp på måndag så att de ska fira henne lite så. Vi barn firar hon imorgon när hon kommer hem. Så att det blir att vara barnvakt. Laga lite mat. Ja. För helt enkelt se vars den här vägen. Videon tar oss. Så. Stay tuned. Nu är jag i badrummet. Jag måste raka mig. Jag kan inte syn så mycket mer. Jag har lite fjun i alla fall. Botten. Snygging. Ja. Han är så sur. Visst, ja. Är riktigt surgubbe där. Ja, han är riktigt surgubbe, visst. Jag tar bort allihet. Som är här. Går inte på någon jävla funktion. Ja. Titta så här. Men. Oj, titta många. Titta. Ja. Ja, det är borta. Men gör du ungjäveln? Jag ska vänta på det här. Alltså här inne är det kaos. Det var en gång städat. Förra sommaren så städade vi. Här inne. Och nu är det jävlar. Kaos. Våran styr, eller våran. Min styrfarsa. Ganska bra på att ta hem skrot, grejer.
som inte ser vårat så. Typ det här. Fiberkablar, för vi, han jobbar ju med att gräva fiber, men vad fan ska vi med det till? Om jag får fråga. Hej bitch, det är en riktig bitchhäst. Oh no. Vilken bitch jag har. Fick ni läst den? Ja. Har ni fått läst den? Ja, Felix sitter ju under isen. Ja, när du slår. Akta så du inte slår i däcket eller i fälgen, för då går du sönder. Jag ska försöka. Så. Låg batteri. Nej, det var fan inget jävla ovanligt alltså. Så. Jag måste ladda kameran, jag måste ju ha den sen när jag lagar mat. Så ni ser vad jag gör. Jag har ju dock telefon, men jag har fan typ ingen minne på telefon heller. Vi har så jävla mycket bilder och videos och fan. Fan och hans moster. Så. Ska ladda kameran. Vi säger för coolt. Starta bilen! För nu kör vi, motherquackers. Rallyboffla. Såg du, han tyckte att min bil var sten. Cool. Vem? Han som satt där i sin Kia. Ja, verkligen. Det är inte konstigt att han kör Kia. Min Kia var inte snygg. Det är ju därför han tyckte min bil var stencool, förstår du inte? Jo. Nu ska jag svänga och det kommer ingen där. Nu kör vi! Tesla där. Du slår motherfucker! Kör Tesla! Du ser lite fan! Fan kör skoter på isen nu, fy fan vad läskigt! Is, det är typ inte is, det är bra. Nej men fy fan vad läskigt! Ja men då kör du utan tidigare vi får hitåt. Nej. Han är inte gjort det. Tack så mycket. Sänk farten, men jag kör inte så fort, idiot. Kör ju hastighet, fattar ni inte? Men om du skulle dra härifrån, ska du följa med mig eller min mor? Sådär, nu har jag kommit hem efter att handla med den där jävla barnen. Så nu är det dags att laga mat. Så nu är det så här. Jag packar upp de här. Så. Så börja med mat. Så vi börjar med att göra pastavatten där. Så då är det dags att göra självaste maten. Pastavatten är på kokning. Eller jag väntar typ att det ska koka. Men då är det den här krämiga baconsåsen. Så det här är vad du behöver här i. Yeah.
Ja, nu kanske ni tänker så här bara, ska du skruva i bilen ännu mer i den här vloggen också? Ja, fast inte på samma sätt. Utan, nu ska jag bara ta bort lite klistermärken. Ska vi se. Så. Ska vi se. Frågan är bara, får vi tillbaka den här sen då? Då får jag det. Lite våld och vaselin, det löser allt. Så, nu har jag hämtat lite grejer. Fönster, tvättgrej. Till att torka. Pincett för att ta bort det jävla klistermärket. Och för de som undrar så är det... Jag måste se ju inte, typ. Men här, Volvia.se. Jag vet inte fan om man behöver ha kvar det, för Volvia finns inte ens kvar, tror jag. Skulle ha haft luftvärmepistolen. Den ska jag hämta. Sådär. Så, nu har jag hämtat luftvärmepistolen. Så ska vi värma den här skiten och sen den lossnar då. Nu har jag fått bort den här texten. Och så har jag stoppat dit det här solfilmsskydds grejen där. För jag tonade lite, fast de är inte tonade. Ja, det här är ju då toningen, den här plastgrejen som man bara stoppar dit. Så om man kan ta lös den när man vill. Nu ska jag bara få fast den här jäveln. Så. Sen är det bara att skruva fast. Skita. Så. Nu är jag klar. Här inne. Ja, det var ju den här dagen som slut. Jag har inte gjort så mycket efter att vi gjorde mat. Jag tog bort det där klistermärket på bilen. Sen är det som bara suttit i soffan, satt på ett film med småsyskorna och bara tagit det lugnt. Jag är nu på kvällen och ut med hunden, har gett hästarna mat. Och nu är vi redo för att gå och sova, visst vi är. Och Lisa. Ja, man är som trött, även fast klockan inte är mycket, vad fan nu klockan är. Den är då fan inte mycket, det kan jag ju säga. Ja, 22:25. Fokusera då. Så, klockan är inte jättemycket. Men, det är nog mycket för mig. Så nu ska jag gå och sova. Men imorgon ska vi då fira min mamma. Som är på hotell nu med min styrfarsa. Ja, så vi får se om vi filmar någonting imorgon. Jag är inte så säker på det, men tack för att det är så mycket folk och det är inte alla som vill vara med. Men, får du se om det blir något. Ja. Men, det var väl det. Så nu ska jag gå och sova. Gnett.